gäst är speedwaystjärnan Antonio Lindbäck. Tjena Micke! Hur är det? Det var inte dig. Är det du som kör? Ja. Har du fått lov? Jajamän, det är fusk. Och dessutom hade jag hoppats på att se Antonio Lindbäck. Och det är lugnt, han kommer, jag lovar han gör det. För... Ja, så är det. Och dessutom här i lilla. Christian är fantastiskt duktig på sin sport. Och det är verkligen Daniel också. Alltså allvarligt talat, vad kul det verkar. Men du, jag skulle ju vilja se Antonio Lindbäck. Det är lugnt, han är här mycket. Vadå? Antonio, kom! Ah, vad kul! Vilken tur, jag var rädd att jag skulle få er ensam med Marie. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Åh, vad kul. Du som är motorintresserad då, uppenbarligen, och så är du från Dalarna. Du borde gilla att köra snöskoter. Ja, det är kul. Jag har inte testat på någon riktig värstingsskoter. Det är väl lite för kraftigt för mig, så jag håller mig på tvåhjulingar. Men såklart så är det kul att köra det ibland. Ja, du kommer gilla den här killen som ska få träffa nu. Han är 14 år. Han drömmer om att bli proffs. Och ni kommer snart förstå varför. Tänka så här, om jag hoppar nu då och landar där och sådär, måste man tänka lite före innan man kom dit. Det är ingen tvekan om vad som gäller i Christians värld. Och han är mästare på det han gillar allra bäst. Christian Salemark är 14 år, kommer från den lilla byn Böjen i Västerbotten. Han började tävla med skoter som 10-åring. Hittills har det blivit 142 tävlingar. Mer än hälften av dem har han vunnit. Du håller på med flera olika discipliner inom skoter. Berätta. Ja, jag kör ju cross och backe och dragracing. Vilket är roligast? Cross. Det är då man hoppar långt och sånt. Man måste våga för att upp. Man måste våga så mycket hoppa och sånt. Man tjänar mycket på att hoppa. Man får som inte stanna upp, så här, bromsa. Man måste ha samma fart hela tiden, runt. Christian har en egen bana hemma på gården, fast helst kör han på den stora crossbanan på andra sidan vägen. Och det blir många varv innan bensinen är slut i 380 kubikaren. Vad tänker du göra när du blir riktigt stor? Ja, jag får hoppas att man far över till USA och kör några tävlingar och ser hur det går där. Så om det går bra där då blir det kanske att köra där.